Och jag pratar inte över din röst där heller, så det kan du klippa in det där om att du kör fel. Okej. Bara... Klipp inte in detta! Nej! Tjena Magnus och välkomna till en ny highlight-video. Om ni vill se den så är det bara att kolla vidare. Om ni vill se livestreamen så kommer det ut klockan 19 idag. Så kan ni klicka på länken i beskrivningen. Så hörs vi där. Hej! Är ni igång eller? Är ni där eller? Ni kanske ser att det har ändrats lite grann. Det ser lite annorlunda ut. Och ni kanske också har tänkt på att tåget faktiskt passar in lite mer. I så fall borde ni tacka Tentras, för han gjorde detta temat till mig. Det är inte jag som har gjort någonting. Så jag tänkte jag skulle testa detta temat idag. Det är kul att någon annan gör ett tema. Alltså det skitkul. Vadå mycket bättre? Det är Slime Boy. Nu jävlar alltså. Du och jag ska ta en snack senare alltså. Det är inte meningen att det ska vara snyggare än mitt tema. Det är meningen att det ska vara ett annorlunda tema. Så säger vi, okej? Okay? Vi säger så istället. Men ja. Det är därför jag står med vänliga hälsningar Tentras där nere. För att det är Tentras som har gjort temat. Tack så mycket. Det är ganska kul att testa andras teman. Jag funderar faktiskt på att kanske lägga ut ett så här, ett pack med bilder om hur man gör ett tema till GUIT. För den här snubben Tentras då, han har bara frågat mig och så har jag bara skickat bilderna till han. Det är ingenting officiellt egentligen, det är bara så här. Ja, han ville göra tema så han skickade till mig och fick göra tema. Ja just det, de håller på att göra en grej här. Exakt. Ska vi se. Jag tror ett oändlighetstecken. Är det ett oändlighetstecken? Annars tror jag att det var brillor. Night goggles. En 8 åt det här hållet. Du var på rätt spår. Vänta här. Vad var det de skrev? Brillor. Brillor, så night goggles var rätt. Men det är ett par specifika brillor. Snabba brillor. Ja, nu har ju någon skrivit vad det var. Men... Coffee curlis glasögon. Jag tror det var det i alla fall. Jag vet inte ens hur Coffee Curly ser ut. Vänta. Jag har sett en bild på han. Han har en bild på sig själv på Twitter. Ja, jag vet inte om de går efter hans skin. För hans skin har ju ett sånt par glasögon också. Åh, är det hans skin? Men det hade ju aldrig kunnat gissa. Det är ju bara en 8. Ni måste ha med lite mer detaljer. Typ skriva Coffee Curly med er själva liksom ovanför någonting. Exakt, i skrivstil och sånt där. Ja, exakt, i skrivstil. Fast då hade jag inte kunnat läsa det ändå. Fan vad du klagar varje gång. Ja, men vad fan. om ni inte gör ett bra jobb så måste man ju få klaga. Ja, men alltså det kan inte bara... tänk om ni kör charader. Ni kör charader och så får ni på, eller så bara dansar ni typ. Så är det så här, bara, vi gissar på person som dansar. Bara nej, det är fel. Det var Elias som dansar. Så kan du inte göra. Det går ju liksom inte att lägga till en person på det sättet. Då har ni förstört hela spelet för det laget. Hur ska jag veta att de glasarna var just i Coffee Curly och ingen annan? Det var svårt nog att lista ut att det var glasögon. Jag är bättre själv nästa gång. Ja, men vad fan, ni gör det inte själva heller. Alltså. Ja, fan, jag blir inte teleporterad. Får du inga... Eller fick du ingen plats? Jag vet inte, antar ni. Alltså jag loggade ju in innan du loggade in, men... Ah, ja. Nej, den kör ju 30 random. Men vad fan, ofta du... Vänta, har du suttit i en sån här liten... grej varje gång? Jag har alltid fått en så här prioritetsgrej. Alltså bredvid dig och alla andra. Då men, borde du alltid bli teleporterad. Jag skrev till och med slash stamsite och det står du redan ansluten till servern och bla bla bla. Men ja. Apam, vad är du någonstans? Fixa det till nästa gång. Eller fixa det till om 3 gånger. Jag tror inte jag var med i racet. Alltså förra gången vi racade, för då var det något knas också, för jag hann inte eller någonting. Vänta. Så det har ju gått 6 veckor nu, så kommer det gått 9 veckor nästa gång. Åh jävlar också. Så jag måste nästan öva tills nästa gång, en gång i alla fall, innan baset jag inte är ännu sämre. Jag kan ju springa dit och köra racet manuellt. Kan ju låtsas. Ja, gör det. Och så tävlar vi. Du kan gå till där jag är. Jag springer till 3 nu. Då är det aldrig den spel. Mhm.
Åh, du ramlade. Fan vad nice. Nej, men vad fan, det var någon som var i mitt face hela tiden. Han är fan trygg som in i fan. Sluta vara i mitt face. Ja, just det. Nej, vad fan var det där för jävla skit? Han, det går bra för mig. Ja. Du, är inte det här John? John är med, han är inte med i samtalet. Vad fan är det här? Vad fan är det för jävla skit? Dryg John, nej, går inte säga riktigt. Lång John. Till exempel, som jag använder rätt mycket. För jag försöker samla alla items i hela spelet. Mm. Och det är lätt att använda det för att kolla om jag har haft det tidigare eller köpt det tidigare. Okej, du snackade över när jag skadade mig där. Så det tar du inte med i video med. Jo, men jag hörde dig bara. Så det kommer nog med. Fan, men du snackade över det. Det går inte att redigera bort det där, du vet. Minsta lilla reaktion. Vad gör jag? Jag kör en bana jag redan kört. Jag är inne på, vilken är det här? Jag kör om, här, du sprang förbi den. Jag körde precis 7:an igen, eller 8:an. Oh, nice, fan vad bra. Och jag pratade inte över din röst där heller. Så det kan du klippa in det där om att du körde fel. Klipp inte in detta. Nej. Oh, nej, du dog till och med. Kolla inte på mig. Jävlar, det här kommer ju klippas in som en isa. Kolla inte på mig. Vänta, vart ligger John? Vänta, vinner John? Ja, det borde han ju typ göra snart, för vi båda har ju failat. Ja, om han inte vinner över oss nu så är han ju fan alltså. Här är John! Jag kom förbi honom! Ja, okej, okay, bra. Men var det du sprang igenom mig? Jävla Minute of Forest jävel alltså, du ska fan få. Nej, det laggade till! Nej, skojar! Yes! Åh, jag fick en fin vinkel på det också. Alltså när jag landade så vart jag så här rubberbandad tillbaka. Så att när jag hoppade så hamnade jag ner på blocket igen. Och sen bara blev det som att jag bara gick av kanten. Åh, för fan alltså. Den är seg. Mm. Det där var riktigt bra för mig. Okej, okay, senaste. Här har vi, om ni flyttar på skylten. Alla står framför skylten. 17:38, 17:50. Och 17:55, jävlar, det var riktigt nära. Men grattis till Pjonten, GG Pjonten, för vinsten. Nu är frågan vad fan vi ska göra. Ja, det är en jävligt bra fråga faktiskt. Mm. En jävligt bra fråga. Oh, jag ska kolla om jag har fått brev. Jag ska också kolla om jag har fått brev. Jag tror jag är populär på brev alltså. Nej, fan, ni två har brev. Fan. Har någon fått något brev? Nikita ska ha brev. Har Nikita fått ett brev? Då ska jag gå och kolla hennes brevlåda och bli glad som att det vore jag som har fått brev. Fast det inte är det. Jag kan ta hennes glädje liksom. Åh, hej allesammans, jag heter Nikita. Jag har fått ett brev från Elias. Åh, det låter jättehemligt. Låter som ett kärleksbrev jag ska ta och läsa nu. Ja, gör det. Oh, nej, det är faktiskt, jo, men du får ju gärna. Det är vårat brevhistoriaspel som vi har kört i, eller spel. Var det inte hemligt som fan? Nej, alltså det är ju lite tråkigt att det är bara hon och jag som har läst det, så att du får ju läsa upp om du vill. Alltså vi har ju bara hittat på. Eller vänta lite nu, jag måste vara dubbelkoll. jag tänker det, ni kanske skriver dumma grejer här liksom. Nej, jag vet att jag har inte gjort det. Och jag kan inte tänka mig att Nikita har gjort det. Nikita kan ändå skriva om lite knasiga grejer. Så jag har ändå spelat golf med henne. Ja, ah, okej, okay. Men då stämmer jag i det fallet. Men vad fan, någon snodde bok. Ja, är du här? Jag bara försvann, den sögs ner i brevlådan. Jo, men den här kan du nog läsa upp, ja. Det här är nog inga problem. Okej, okay. Ja, men den här är helt, det är bara läsa. Ja, okej, okay. Förbanna mig om det är något fult. För folk som inte vet överhuvudtaget, så när jag skrivit en mening, en rad var, och sen skickat mellan varandra hela tiden och skrivit en ny rad hela tiden. Exakt, så att den som började skrev jag vaknade upp till, och sen nästa person fick då, så skrev grannen som lånade, och sen skickade den till nästa. Så det är så okay. Mellan oss. Elias och Nikitas brevkompis story startad 2020-01-29. Jag vaknar upp till grannen som lånar mig en hel jävla grotesk groda. En helt jävla grotesk groda. Den stirrade på mig och tuggade sakta i sig en slaskig nudel som låg emot mitt ansikte. Jag trodde det var något kladdigt och blött, men den var torrare än min mammas pastasås hon häller från sin sås slev i diamant.
och den smakade så otroligt vidrigt. Jag gick upp till taket för att skrika till månen att solen är min flickvän och att månen vill ha henne. men bara om månen. Okej. Okay. Denna mening makar ingen sens. Oh, fan, ni skriver det så jag snackar ju med man. Men det gör inget om vi tänker spara den här sagan i resten av våra dagar. Jag hoppade ner från taket och landade på huvudet som jag inte har rakat på ett tag. Så det är som en stor brun tennisboll. Tennisbollet är brun. Men oturligt nog tappade jag hakan när jag föll och den hamnade mellan benen. Den kom springandes mot mig lika snabb takt som en snigel som tävlar mot sitt ex om deras barn. Jättefin historia alltså. Skitbra historia. Kill me now. Ja, det är lite så jag kände också. Men den här har ju legat och kokat i 5 månader nästan. Eller 4 månader. Åh jävlar. Shit, ni använder för fan brevsystemet. Ofta har det fungerat så länge. Clickbait. Elias och Nikita har en kärlekshistoria. Ja, för den där historien var så jätteromantisk. Ja, jag tänkte precis säga det. Den historien var definitivt den mest romantiska. Hade jag fått den mot mig, då hade jag tänkt att personen som skickade den var kär i mig. Definitivt. Åh, just det. Vi missade ju fan förra, och jag tror förra avsnittet också, av Elias Chips Show. Ja, men tyvärr, som jag tror jag sa då, jag köper bara chips här en gång varje halvår. Så att det ja, men då får du komma på egna chips. Du får komma på en ny smak. Ja, men jag kan ju bara säga, jag kan säga så här, en smak i veckan jag gillar. Adam de chips. Du jämför inte ens någonting, du bara säger en grej du gillar. Okej, så här gör vi. Elias, du säger en grej du gillar och en grej du hatar. Bara i allmänhet. Mm. En grej jag gillar att kolla på Twitch. Mm. Och saker jag inte gillar. Och förlora på Mario Maker. Det med, fast alltså, det är ju inte hela världen, det är bara ett spel. Ja, exakt. Det ska vara någonting han hatar, inte liksom bara inte gillar. Nej, men jag vet inte. Jag gillar inte när det blir sommar och det blir så jäkla varmt. Nej, ja exakt, det gillar jag fan inte. Jag hatar det verkligen. Du hatar det verkligen. Det är liksom riktigt jävla. Jag avskyr det. Men kom med nästa vecka på Elias Chips Show. Det heter fortfarande samma sak, fast det är ett annorlunda. Det här var del 2 av den. Glöm inte att gilla, prenumerera på Elias eller någonting, jag vet inte. Finns det någonting som behövs rivas på 90GQ? Ja, det finns en grej. Den gamla hamnen måste vi. Nej, det var inte den jag tänkte på faktiskt. Jag tänkte mer på flyghuset. Ska vi äntligen riva det? Vi ska riva skiten nu. Så, och sen ska jag ta, ni kan riva uppifrån ner. Och så kommer jag ta och plocka bort flyggrejen i, för att det finns faktiskt en grej inte. Okay. Yeah. Och inte nu, just det. Du är den enda som har kontor här, va, Smurre? Ja. Så då får ju du rea fast på nästa kontor som kommer. Ja, det har vi redan diskuterat. Ja. Jo, exakt. Jag vill bara påminna. Ska vi ta ett torn var så att man går ner tillsammans, eller kör vi alla på en? Nej, det är bara det här tornet, tror jag. Ja, exakt. Det är bara det tjocka. Ska bara vara ner. Okej. Okay. Ja, och sen vägen emellan också kan ni också riva. Men däremot också huset underst, det ska inte rivas. Alltså det som det här huset står på ska inte rivas. Det kommer rivas med karsen efter vi har kommit på vilken design som ska vara där nu. Ja, det här är fan jobbigare än vad man tänker. Så alltså. Jag tror aldrig någon skulle säga att spela Super Mario istället. Detta är tråkigt. Från 90GQ, varför är det på det ger? Jag såg folk som frågade efter Mario 64. Ja, jo, exakt, du ser ju det du tänker på. Det är egentligen mitt fel. Var jag som föreslår, eller jag som frågade om det fanns något att riva. Just det, alla får klara över dryg för år. Nikita skriver att
Hon är glad över att inte vara med i streamen så slipper riva detta. Du kan fortfarande komma in på servern och riva detta, du vet, Nikita. Just, jag ska ta och lämna innan jag blir indragen i det. Ja du, John, by the way! Vi behöver hjälp med att riva det här huset. Har du tid? Du är redan indragen i det. Ja, du, exakt. Du ska, ja, han ska ju fixa... Andro. Ja, fast nu är vi ju ett bra väg ner, eller? Två våningar. Ja, hur många våningar ska vi riva ner? För du sa att enda jag tror huset är väl typ 7 våningar. Så om du räknar procent, hur långt har vi kommit? 20%. Elias, vi har väl kommit jättelångt, ja, men, nu, eller? Det kändes som att vi var mycket högre upp när vi började. Men jag, uppenbarligen har jag bara inbillat med det. Vi river faktiskt inte flygplatsen specifikt, utan vi river byggnaden bredvid. Så flygplatsen är här. Och den här byggnaden bredvid har alltid varit en kontorsbyggnad. Men det är bokstavligen bara två grejer som har varit i kontorsbyggnaden. Och det ena är faktiskt det vi kommer ner till just nu. Och det är flygmyndigheten. Och den är väldigt lätt att flytta. Och sen har vi också Smurre som har varit här. Själva byggnaden som ska komma här istället är också kontor. Fast lyxiga kontor istället. Så vi försöker göra detta stället till ett lyxigare kontors, en kontorsmiljö. Och Smurre som har varit här kommer få en rea då på den, en lägenhet där istället. Eller ja, ett kontor där istället. Bara för att han har ett kontor och betalat för det. Så, klart. Ja. Bada bing, bada boom. Nu är det fan klart här. Det där är någonting jag inte riktigt gör igen. Alltså, så ska du riva den andra byggnaden, Marcus, då får du nästan göra det med någon annan. För att, alltså, den var seg. Den var seg. En och en halv timme tror du, va, eller? Ja. En timme. Tänk, så jag gör det jobbet själv. Eller den tid jobb varenda får jag ta ner. Jag är lätt på, alltså jag tyckte inte det här var så jobbigt. Alltså jag tyckte definitivt det här var, alltså jag hade kunnat göra det igen, absolut. Men med folk. Jag kunde klara av detta för att det var folk med, så tack så mycket för att ni hjälpte till. Alltså dörten som ligger runt på det här huset, ska det vara där eller? Nej, det är sen det byggdes har det legat där. Alltså det är byggnadsställningar, för det fanns ju inte bambu då. Så det är bokstavligen bara byggnadsställningar som inte har tagits bort på hela det tiden. Det ligger lite dörr på baksidan här också. Ja. Så här sex block. Jag är så jävla lat i mina byggnader, så det är fan klantigt. Men det har legat emellan byggnader så ingen har sett det. Och så bara varit där liksom. Men vi har faktiskt en grej som vi kan göra. Jag ska gå på toa, säg ett skämt. Okej. Fan. Alltså ni suger fan skämt. Alltså. Jag har ett skämt. Marcus PB i Mario 64 70. Oh, jag trodde verkligen du skulle säga någonting annat. Marcus PB. Åh, fan. Det lät väldigt nära. Ja, eller båda kan man ju applicera. Men ja. Men du, Elias. Ja. Vad gillar du? Vad gillar jag? Jag gillar Breath of the Wild. Ja, oh, där har ni det. Där var avsnitt 3 av Elias chipsrecension över. Jajamän. Det var lite mellanbrott däremellan. De två gillar och gillar. Men ja. Just det, fan, nästa gång, om du någonsin gör en till Ring Fit, när du kör rytmläge, så måste du ju köra, alltså, spelmusik. Du valde ju deras jävla sound. Ja, men hade de spelmusik? De har musik från Zelda, Mario. Va? Och allt. Ja, men vad fan, jag hittade ingenting sånt. Det var det jag menade, så att det var ju värsta underwhelm. Alltså visst, det där var ju kul säkert, men det är ju roligare att typ köra med spelmusik. Ja, fan, det visste jag inte. Jag tänkte såhär, att det är ju Nintendo. De har ju aldrig liksom någon annan musik.